Det EU vi har idag är inte vad svenska folket en gång röstade ja till. Vad svenska folket kände till, det var EG, den europeiska gemenskapen, som ett mellanstatligt samarbete för frihandel och fri rörlighet. Inte en överstatlig politisk union med ett ständigt fördjupat samarbete. Svenska folket ville ha vin på ICA, frihandel och mellanstatligt samarbete. Men istället så fick vi alltså en överstatlig koloss som lägger sig i, som reglerar och som kontrollerar allt mer av mänsklig verksamhet. EU har inte bara givit oss ett omfattande regelvansinne. Dessa regler i fråga tar dessutom ofta inte hänsyn till lokala förutsättningar utan kräver att allt ska vara likadant överallt, även när det inte är optimalt eller ens praktiskt möjligt. Sedan överimplementeras allt detta av den svenska byråkratin. Till exempel som med penningtvättsdirektivet där man har drivit allt till en punkt där en vanlig människa inte ens får sätta in en slant på sitt eget bankkonto utan att först korsförhöras som om man vore den värsta terrorist. Och på senare år har EU även blivit en massövervakningsunion. På EU-nivå beslutas om övervakning som medlemsstaternas ledare ofta inte vill eller kan driva igenom på hemmaplan. Det är mycket enklare att göra på EU-nivå. Några exempel. EU:s polismyndighet Europol har fått ökade befogenheter. De har fått rätt att lagra information även om icke-misstänkta och rätt att bereda sig tillgång till data hos privata aktörer. I EU:s AI Act som handlar om artificiell intelligens så görs undantag från de regler som i övrigt sätts upp till skydd för privatlivet, undantag när det kommer till rätts- och ordningsväsende som i princip kommer få använda AI hur som helst. Och med Chat Control 2 vill EU-kommissionen låta AI inspektera innehållet i folks elektroniska konversationer. EU:s Digital Services Act kommer att ge nya möjligheter till censur, till exempel med statligt godkända nätcensorer, så kallade trusted flaggers eller betrodda anmälare, som ska få en direktlina till sociala media för att rekommendera vilket innehåll som bör plockas bort, detta utan föregående rättslig prövning. EU-byråkratin glider ständigt på formuleringar om lagligt men olämpligt innehåll på nätet, vilket syftar till att på något sätt blockera information som EU:s makthavare anser vara oönskad trots att den inte är olaglig. Därför kommer nästa legislatur 2024-29 att bli avgörande för det fria ordet, för rätten till privatliv och för internets frihet i Europa. Därför kommer det att krävas vaksamhet och motstånd redan från ruta 1 för att undvika att medborgarna ställs inför fullbordat faktum. Men det handlar inte bara om internets frihet och yttrandefriheten. Det krävs modiga och besvärliga politiker som ständigt ifrågasätter i princip allt EU lagstiftar om. EUs ökande centralstyrning, den är direkt farlig. Den är verklighetsfrånvänd, den skapar single points of failure och den omöjliggör institutionell konkurrens. I ett samhälle som utvecklas måste det finnas maximalt med möjligheter för tillfälligheter att inträffa, för spontant samarbete och för nytänkande, istället för att allt ska planeras centralt och vara likadant överallt. Därför måste EU rensas upp i grunden, och bäst vore om allt rullades tillbaka till att bara gälla frihandel, till ett mellanstatligt samarbete för frihandel. Sedan kan resten vara ett smörgåsbord där de medlemsstater som vill kan ansluta sig till projekt som fri rörlighet för människor eller kanske en gemensam valuta. Alternativt skulle EU kunna vara en verklig federation där varje beslut förs ner till lägsta möjliga nivå och i bästa fall ända ner till individnivå. Detta till skillnad från den maktkoncentration som idag pågår i unionen. Men ett renodlat eller decentraliserat EU finns inte på den politiska kartan idag, tyvärr. Inte heller en svexit. Därför gäller det att nu försöka stoppa den klåfingrighet, likriktning och byråkrati som ständigt väller fram ur de europeiska institutionernas inre.
Vi behöver tuffa EU-parlamentariker som går till jobbet varje dag för att bekämpa vansinnet. Som gamla Junilistan, besvärliga människor som inte låter makten komma undan med sina finter. I EU-valet blir det därför medborgerlig samling för min del. De är för ett fritt öppet internet och mot överdriven massövervakning som strider mot de mänskliga rättigheterna. Medborgerlig samling står upp för yttrandefriheten och medborgerlig samling vill minska EUs makt. Dessutom tycks deras företrädare vara i rimlig kontakt med verkligheten. Detta känns som en utmärkt kombination för EU-valet 2024. Thank you.